Vad håller du på med då? Ja, jag har en jävla sked du kan äta upp din jävla jord med, din jävla fattiga soppklubbe. Fy fan. Du skrapar ner. Vad fan är det för fel på ditt jävla mongo? Dra hem! Sluta! Sluta! Du kan fan hålla käften din jävla pissluffare! Dra och plocka ditt jävla skräp! Hallå! Ska jag polisanmäla dig eller? Jag kan för fan köpa hela din jävla familj i Rumänien för fan! Dra hem! Jag såg vad dåligt behandlad du blev när jag är här. Jag vet inte vad jag har gjort. Nej, det är min toppanställd på mitt företag som behandlar sig illa. Jag vet inte om jag kommer vara det längre. Tjenare, Melvin, min gode vän. Bra, ska bra. Ja, jag kan ju fatta det. Gjort ett bra jobb, jag antar jag att det är bonusen som ska förhandla så här lönehöjning. Nej, så här, jag har lite andra saker ska jag ta med dig. Ja, det är mitt goda jobb va? Nej, det är lite bara på mitt jobb. Ja. Strävar ju efter verksamheten, vi alla är goda personer. Ja, jag kan ju säga att jag är en jävligt god person. Har du talat om de 17 globala målen? Ja, jag tyvärr inte gjort. Nej. Så att där tramsade inte jag på mig. Nej. Du vet, jag åker båt och käkar ostron och dricker bubbel. Ja, men det är ju väldigt viktig policy på mitt företag. Ja, då tycker jag att du har varit jävligt dålig på att berätta det. Kan jag ju säga. Mm. Jag har inte fått höra den en enda jävla gång. Nej, vi behandlar inte annat folk då heller. Bara att de kanske inte har lika mycket pengar som du har. Nej, men då tycker vi, nu gör jag så här, från och med nu behandlar jag alla med kanske lite mer respekt än vad jag redan gör, för jag kan ju säga att jag är väldigt respektfull och skärmig av mig. Det är så här, jag har en grabb som ska behöva säga ifrån till. Känner du igen då? Den här jävla sopgubben här på gatan. Det här är Max. Kanske inte har det så bra nu för tiden. Men så här att jag kommer avskölda dig. Okej. Din jävla horgubbe. Du kan ju ta din jävla transfru och köra upp hennes kuk i röven. Jävla idiot. Låter bra, Oskar. Vi ses. Aldrig. Jag ska vi introducera en väldigt duktig person på företaget. Teodor Rosendopp, det är det mest trevligt. Trevligt. Ja, ska jag dra lite av en sammanfattning av vad ditt uppdrag är och vad dina mål är? Jag drar mig lite där. Ja, förlåt, jag är lite nervös. Ja, det förstår jag. Ja, du som jag, kanske vet, jag är miljöansvarig. Har hela den avdelningen. Vi jobbar mycket med miljö mot de här ett utav de 17 globala målen. Mitt jobb är att, för jag är speciellt framförallt på energi och el. Så att vi har mycket elkraftverk och vattenkraft och styrt i kärnkraft också. Försöker få ner på det, tycker jag är dåligt. Ja. Det kanske är så till det. Jag går ju lite konstigt. Jag fick ett vindkraft. Ja, ni träffats innan. Ja, men vi stötte ihop någon gång, var det så? Jo, jag tror det här som ni hade sparkat innan. Ja, och så hade varit på det. Det här är ju Oskars ersättare. Ja, jag förstår. Ja, det är till och med ett hotell. Ja, sen samma. Nej, Oskar. Fortsätta. Ja, jag fick ett roterblad över benen, därför var det lite konstigt. Ja, men det är en jag ska ju då, jag ska buffa in dig så att du ska få en bra upplevelse här. För vi har ju sett dina, vad du kan och vad du gör som person. Du är väldigt duktig. Alltså jag kan inte tänka mig att du har kommit så här långt.
Jag bodde på gatan för 2 veckor sedan. Det är bra, det är bra. Jag tycker jag var nervös. Sen, jag glömde dra en avdelning. Jag jobbar mycket med hållbart fiske. Du vet, hur det tjuvfiskas och hur det dras upp på döda zonen. Så att, det är också ett glömmål på när vi jobbar för att... Ja. Du vet. Jag själv. Jag hoppas att du håller med på mig. Med på det här. Och... Max var ju väldigt duktig när han var på gatan och han uppskattade. Jag strävar mycket på jobbet, strävar också efter att liksom förbättra det som går liksom. Jag tänker mycket på fritiden. Och det är så jobbigt. Och så är det bara, är det inte om våran skräp? Jag har ju läst lite CV, det ser jättebra ut. Jag försöker att återanvända plast och konservburkar. Det är jättebra. Det är så jobbigt. Ja, men, ja, det. Vi ses imorgon, då får du kläder och så går vi igenom en riktig... Nu kan vi gå iväg. Jättebra träffas. Grattis till 4 månader. Fan, det var så jävla kul alltså. Tycker jag har åstadkommit mycket nu på senare tiden. Ja, det har verkligen utvecklats. Men det känns som att jag kunde hjälpa så många mer nu när man har en lön och en stark inkomst faktiskt. Jag tycker det känns sjukt kul faktiskt. Tack. Jag är så ja, tack som fan. Det har varit så jävla kul. Jag får pengar. Är det Oskar? Ja, nu kan ni göra barn på. Jag får pengar. Men fan är du, det är ju den jävla invandraren. Ge mig pengarna för fan, du tog ju mitt jobb. Ja, jag bidrar inte, jag fattar inte så här av det. Ja, det ska du fan ge mig. Nu handlar det bra för dig. Det är ju fan skyldig. Jag hoppas att du bidrar. Ja, jävla roligt.